Som jag har fattat det så har det varit liksom olika, vid olika tillfällen så har folk velat göra någonting av boken. Varför har det inte blivit någon scenversion eller teater tidigare så att säga? Vi har väntat på dig. Underbart. Ja. Delvis, nej men delvis som jag sa innan så är nog en förklaring att det har varit svårt att få upp 83 personer på scenen och göra ett fungerande dramatik av det. Med så många människor. I några fall har det, alltså det har varit försök både i Malmö och på Stockholms stadsteater tidigare. Men då faller på antingen del på att hur ska vi göra med barn? De ska ju gestalta barn. Det fungerar inte. Och en Johan som ska åldras. Hur många skådespelare behöver vi? Alltså det här som jag inte kan tycka är ett problem i sig. Men som många har tvekat inför. Hur man ska lösa rent gestaltningsmässigt. Att göra det. Nu kan jag på sitt sätt tycka att det varit en fördel att man har väntat. För att ha alltså, det ursprungliga dramat som har så mycket med tid och här och nu att göra försvunnit. Till att det har blivit i din tolkning med en gestaltning av en större kärna av dramat. Alltså som handlar om familj, klass, att hitta vägar ut och det sociala arvet och sådär. Som kanske inte har varit lika tydligt man har gjort det med en större ensemble på. Nej, just det. Nej.